Hej och välkomna till högläsning med Marie. Viktigt att läsa många böcker för att öka ordförrådet. Då börjar vi. Orden till texten börjar på 15 minuter och 50 sekunder in i filmen. Hoppa dit om du först vill träna på alla orden till berättelsen. Idag ska jag läsa Duktiga Annika. En ljudbok uppläst av Marie. Lär dig många ord. Undertexter på över 100 språk. Elsa Beskow har skrivit den här boken. Hon var en svensk författare och illustratör. Hon levde mellan 1874 och 1953. Hon är känd för sina sagoböcker och bilderböcker för barn. Även vuxna har behållning att läsa dem. Hennes böcker är kända för de detaljerade och charmiga illustrationerna som fångar fantasin hos både barn och vuxna. Hon skapade en värld av sagor och äventyr, där naturen och det magiska spelar en central roll. Det var en gång en liten flicka som hette Annika, som bodde med sin pappa och mamma i en röd stuga på landet. Annika var så duktig. Hon kunde tvätta sig själv och kamma sig och klä på sig och själv knäppa alla knapparna i livstycket. Och hon kunde hjälpa sin mamma med allt möjligt. Både med att sopa och duka och torka disk och vifta bort flugorna från Majros då mamma mjölkade. För Majros var deras ko. Men Annika hade leksaker också. Hon hade en elefant som mormor sytt åt henne till julklapp och en docka som mamma sytt och en vagn som pappa slöjdat. En dag när mamma stod och bakade och Annika just tagit fram sina leksaker sa mamma: "Vet du, Annika? Jag är så rädd att Majros ska springa ut genom hålet i gärdsgården." "Varför är det hål i gärdsgården?" sa Annika. "Jag vet inte vem som har gjort det, men jag såg det i morse", sa mamma. "Ska vi inte laga hålet då?" sa Annika. "Jo, pappa gör det nog när han kommer hem. Bara nu inte Majros innan dess springer ut och betar på klöverfältet", sa mamma. "Varför får inte Majros beta på klöverfältet?" sa Annika. "Det är ju inte vår klöver, det är Gustavssons. Och förresten blir Majros sjuk och kan dö ifall hon betar för mycket klöver", sa mamma. "Jag ska gå till hagen och vakta Majros", sa Annika. Och så gick hon och tog sin sandhink med sig. Men spaden kunde hon inte hitta. När hon gått en bit mötte hon en stor hund. "Vov, vov, nu är du allt rädd", sa hunden. "Nej, det är jag inte. För du ser snäll ut", sa Annika. "Var ska du gå?" sa hunden. "Till hagen för att vakta Majros", sa Annika. "Följ med mig istället och titta på några lustiga kaninungar som vi har där hemma", sa hunden. "Nej, jag måste vakta på Majros så att hon inte springer genom hålet i gärdsgården", sa Annika. "Adjö då, men ropa på mig om du behöver hjälp med Majros", sa hunden. "Ja tack", sa Annika. Och så gick hon vidare. När hon gått en bit till mötte hon Skryt-Olle.
Var ska du gå? Sa Skryt-Olle. Till hagen och vakta Majeros, sa Annika. Följ med mig och Meta istället, sa Olle. Nej, det kan jag inte. För då kanske Majeros springer ut genom hålet i gärdsgården, sa Annika. Äsch Majeros, sa Skryt-Olle. Jag ska meta upp en fisk åt dig som är dubbelt så stor som Majeros. Nej tack, det vill jag inte ha, sa Annika och gick vidare. När hon kom fram till grinden utanför hagen så kunde hon inte öppna den, för låset satt för högt. Medan hon höll på med det kom en gubbe gående med en säck på ryggen. Låt genast bli grinden. Barn ska inte vara klåfingriga, sa gubben. Men jag måste in och vakta Majros, sa Annika. Jaså, på det viset, sa gubben. Blev du rädd för mig? Bara lite, sa Annika. Här ska du få av mig, sa gubben. Och så tog han upp ur säcken en alldeles ny och fin träsked. Den kan du ha till din hink, sa han och räckte den till Annika. Annika neg och tackade och så öppnade gubben grinden för Annika och stängde den efter henne också. När Annika kom in i hagen gick hon först bort och hälsade på Majeros och sedan såg hon sig omkring efter hålet i gärdsgården. Och hon blev så glad när hon såg att det var alldeles nära den stora sandgropen där Annikas pappa brukade hämta sand till gångarna i trädgården. Nu kan jag göra sandkakor medan jag vaktar Majeros, tänkte Annika. Och så satte hon sig att gräva med den nya träskeden och stjälpte upp den ena fina sandkakan efter den andra. Men Majeros blev nyfiken och kom och nosade på Annikas sandkakor. Och rätt som det var puffade hon till en så att den gick sönder. Fy Majeros, sa Annika och smällde till henne med träskeden på nosen. Då vände Majeros tvärt och i detsamma fick hon se hålet i gärdsgården och skumpade genom det rakt ut på klöverfältet. Annika sprang efter och ropade: Kom tillbaka Majeros, kom genast tillbaka. Men Majeros lydde inte utan sprang längre och längre bort på ängen. För hon tyckte att klöverblommorna smakade så gott, lika gott som karameller. Till sist fick Annika fast i svansen på Majeros och drog i den. Men Majeros var starkare, så Annika fick släpa efter. Annika grät och ropade på hjälp. Och rätt som det var kom den snälla hunden springande i full fart. Vov, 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 skällde han. Och så motade han Majeros tillbaka genom hålet i gärdsgården långt in i hagen. Tack snälla hunden, sa Annika. Vov, vov, inget att tacka för, sa hunden och sprang hem. Nu måste jag försöka laga gärdsgården genast, tänkte Annika. Och så fick hon se ett par störar som stack fram ur en rishög och började dra i en av dem. Låt bli mitt tak! Låt bli mitt tak! Skrek en röst. Och Annika blev så förvånad när hon fick se en liten gubbe som drog i andra ändan av stören. Du får inte ta våra störar till ditt tak, sa Annika. Men mitt tak höll ju på att ramla in, därför tog jag dem, sa tomtegubben. Nu måste jag ha dem med tillbaka i alla fall, sa Annika och drog i stören. Vänta lite. Jag ska gå efter andra störar och laga gärdsgården så att den blir så fin, sa gubben. Ja, gör det genast då. Annars kanske Majro springer ut genom hålet en gång till, sa Annika. Kom och hjälp mig ungar, ropade gubben.
Då fick Annika se en liten dörröppning i rishögen och i den stod 5 tomtebarn och tittade på henne. Nu sprang gubben och tomtebarnen bort och kom tillbaka med några långa störar som de släpade efter sig på mossan. Och så började tomtegubben genast laga gärdsgården. Under tiden gick tomtebarnen fram till Annikas sandkakor och tittade noga på dem. Och rätt som det var började de hoppa över kakorna. Och om någon då råkade sparka till en kaka så den gick sönder, så skrattade de alla så mycket de orkade. Och Annika skrattade med och stjälpte upp nya. Men så kände hon att någon drog henne i förklädet. Och när hon vände på huvudet såg hon en liten tomtegumma stå där med huvudet på sned. Snälla du, får jag låna din hink för att mjölka Majeros ett slag, sa hon. Nej, det får du inte, sa Annika. Jo, snälla Annika, jag ska bara ta lite mjölk så jag kan grädda plättar åt mina barn, sa gumman. Vi vill ha plättar, skrek tomtebarnen. Ja, du får väl mjölka lite då, men du får inte ta hinken alldeles full, sa Annika. Tack. Du ska få smultron istället, sa gumman. Och så sprang hon bort med hinken. Annika tänkte gå efter för att se på när gumman mjölkade. Men hon hann inte många steg förrän gumman redan var tillbaka. Hon sprang så att hinken slängde, men inte en mjölkdroppe spillde hon. Och så försvann hon in i rishögen. Nu är gärdsgården hel och den är bättre än den någonsin varit, sa gubben. Får jag ha mitt tak i fred nu, Annika? Ja, det får du, sa Annika. Jag tycker det osar så gott från stugan, sa gubben. Vill du komma in och smaka? Det osar plättar, skrek tomtebarnen. Kom in, Annika. Dörren är alldeles för liten, sa Annika. Nej, kom bara, skrek tomtebarnen och drog och slet i Annika fast hon stretade emot. Och de förde ett sådant väsen att smådjuren i skogen kom från alla håll för att titta. Då hörde Annika sin mammas röst. Annika, var är du? Här, ropade Annika. Och vips var alla tomtebarnen borta och dörren till rishyddan var stängd. Men utanför stod Annikas hink full av röda mogna smultron. Annika tog hinken och gick emot mamma som just kom genom grinden. Titta mamma, sa Annika. Hinken är full av smultron och här är en ny träsked och hålet i grinden är lagat. Och Annikas mamma blev så förvånad och glad. Sedan berättade Annika allt sammans medan mamma mjölkade Majeros. När de gick hem så mötte de Skryt-Olle på vägen. Och han hade bara fått en liten fisk. Har du plockat de där smultronerna själv? Sa Skryt-Olle. Nej, jag har fått dem av tomtarna i skogen, sa Annika. Jag ska minsann säga åt tomtarna att de ska plocka smultron åt mig också, sa Olle. Men jag ska ha ett helt ämbar fullt, inte en sån där liten hink. Du skulle ju meta en fisk också som var dubbelt så stor som Majeros, men det tycker jag då inte den där fisken är, sa Annika. Och då visste Skryt-Olle inte vad han skulle svara. Men Annika gick hem och bjöd på smultron till kvällsmat. Och mamma bjöd på socker och grädde till. Och pappa sa att han aldrig förr smakat så goda smultron. Sedan bad Annika att hon skulle få ett ben och ett par sockerbitar för att ge den snälla hunden som hjälpt henne så bra med Majeros. Och det fick hon. Och mamma gav henne några morötter till kaninerna också. Och hunden viftade på svansen och var så glad när Annika kom
och han visade henne genast var kaninerna fanns. Du må tro att de var lustiga. Och just som Annika höll på att mata kaninerna kom Skryt-Olle för att mata dem han också. Nu säger han nog att han har kaniner där hemma som är stora som elefanter, tänkte Annika. Men det sa inte Olle. Han brydde sig inte om att skryta längre, för han tyckte själv att det lät dumt. Därför hade Olle och Annika riktigt trevligt tillsammans medan de matade kaninerna. Men ibland hörde de ett långt mu från hagen. Det var från Majros som gick där och betade och letade och rakt inte kunde förstå vart alla goda klöverblommor tagit vägen. Här kommer alla ord som är med i sagan. Det är mer än 300 ord. Lyssna, säg efter och skriv upp de ord du inte kan. Lyssna många gånger, både på hela sagan och på orden. Det finns över 100 undertexter. Ibland översätter Google lite konstigt. Och då får ni kolla upp de orden själva. Men det är i alla fall en hjälp att få en hel gloslista på hela boken. Adjö. Aldrig. All. Alldeles. Alltsammans. Andra. Annars. När jag har rödmarkera ord betyder det att de orden är verb. Av. Baka. Bara. Ett barn. Be. Behöva. Ett ben. Berätta. Beta. En bit. Bjuda. Bli. Bo. Bort. Borta. Bra. Bruka. Bry. Både. Bättre. Börja. En dag. Det. Dem. Men oftast uttalas både det och dem som dom. Den. Det. Deras. Man säger inte detsamma utan detsamma. En disk. En docka. Dra. Du. Dubbel. Duka. Duktig. Dum. Då. Där. Därför. Där hemma. Dö. En dörr. En dörröppning. Efter. En elefant. Emot. Ena. Ett fall. Finnas. En fart. Fast. Fem. Fin. En fisk. En flicka. En fluga. Fram. En fred. Från. Full.
Fy, få, följa, för, föra, ett förkläde, förr, förresten, förrän, förstå, försvinna, försöka, förvånad, ge, genast, genom, glad, god, gott, goda. Man säger god vid n-ord, gott vid ett-ord och goda vid pluralord. En klöverblomma. En grind. Grädda. En grädde. Gråta. Gräva. En gubbe. En gumma. Gå. Gående. En gång. En gärdsgård. Göra. Ha. En hage. Han. Hinna. Hel. Hem. Henne. Heta. En hink. Hitta. Hjälpa. Hon. Hoppa. En hund. Ett huvud. Ett hål. Ett håll. Hälsa. Hämta. Här. Högt. Hålla. Höra. I. Ibland. Ifall. In. Innan dess. Inte. Ja. Jag. Men ofta säger man bara jag heter, inte jag heter. Jasså. Jo. Ju. En julklapp. Just. Kamma. Kunna. En kanin. En kaninunge. Kanske. En karamell. Klåfingrig. Klä. En klöver. Ett klöverfält. En knapp. Knäppa. En ko. Komma. En kvällsmat. Känna. Laga. Ett land. En leksak. Leta. Lika. Lite. Liten. Ett livstycke är ett ganska gammalt svenskt ord. Lustig. Lyda. Låna. Lång. Ett lås. Låta. Längre. En mamma. Mata. Med. Medan. Mig.
Men, meta, minsann, min, mitt, mina. Man säger min vid en ord, mitt vid ett ord och mina vid pluralord. Mjölka. En mjölkdroppe. Mogna. En mormor. I morse. En morot. En mossa. Mot. Mota. Mu. Mycket. Må. Många. Måste. Möjlig. Möta. Niga. Nej. Nog. Nosa. En nos. Nu. Ny. Nyfiken. Någon. Något. Några. Man säger någon vid en ord, något vid ett ord och några vid plural. Någonsin. När. Nära. Och. Också. Om. Omkring. Orka. Osa. En pappa. Ett par. Plocka. En plätt. Puffa. På. Rak. Ramla. Redan. Riktigt. En rishydda. En rishög. Ropa. En rygg. Råka. Räcka. Rädd. Ett rätt. Röd. En röst. Säga. Sand. En sandgrop. En sandhink. En sandkaka. Sitta. Se. Sedan. Säg. Sin, sitt, sina. Man säger sin vid en ord, sitt vid ett ord och sina vid plural. Sjuk. Själv. Ska. En skog. Skratta. Skrika. Skryta. Skulle. Skumpa. Skälla. Ett slag. Slita. Slänga. Släpa. Slöjda. Smaka. Ett smultron. Ett smådjur. Smälla. Sned. Snäll. Socker. En sockerbit. Som. Sopa. En spade. Sparka. Spilla. Springa. Sticka. Ett steg. Stirra. Stjälpa. Stå.
stor, streta, en stuga, stå, ett ställe, stängd, stänga, en stör, en svans, svara, sy, så, sådan, uttalas oftast sån, en säck, säga, sönder, ta, tack, tacka, ett tak, en tid, till, tillbaka, tillsammans, titta, en tomte, ett tomtebarn, torka, trevlig, tro, en trädgård, en träsked, tvärt, tvätta, tycka, tänka, under, upp, ur, ut, utanför, vad, en vagn, vaka, vakta, var, vara, varför, vart, vem, vi, vidare, vifta, vill, vips, visa. På det viset, veta, vov, vår, vårt, våra. Man säger vår framför n-ord, vårt framför ett-ord och våra framför plural. En väg, väl, vända, ett väsen, äta, ett ämbar, en enda, en äng, ännu, öppna, över. Ja, det var alla orden. Gå gärna med i min Instagram Svenska med Marie och min Facebookgrupp Svenska för nyanlända. Jag har lagt in alla länkar till alla mina spellistor här i beskrivningen. Där har jag även lagt in tider, så ni bara behöver klicka på den tiden om ni vill komma till boken eller om ni vill komma till glosorna. Vi ses i nästa bok. Jag har många idéer på böcker. Väldigt viktigt att läsa, läsa, läsa och läsa. Vi ses i nästa film. Hej då!